var det dags för ett effektivt pass på 8 minuter. Bara stående övningar. 50 sekunder kör vi och vila 10 och kör 2 varv. Kommer vi inte att köra en vanlig 3 minuters uppvärmning, för det här passet ska vara kort. Vi kommer att jogga 1 minut på stället. Det kan du börja göra redan nu. Nu kör vi. En knäböj och 2 ben åt sidan, upp på tå. Ett långt namn. Vi kommer ner, kommer här, kommer upp på tå, kommer ner igen. Så ner i böjen, ut i sidan, upp på tå och ner. Ut, ut, upp. Så skjut upp dig själv här. Upp. Så får vaderna också vara med i leken. Så här är inget hopp. Detta är ett upp på tå bara. Så direkt ner i böjen. Sista 15 sekunderna nu. Snyggt. Sista sekunderna. Härligt. Nästa övning är också ben. Vi ska jobba med en liten rotation. Vi ska komma här. Och kom upp i en rotation. Här. Så det går i ett. Korta pass, effektiva övningar. Så upp. Upp. Vi lyfter alltså på hälarna. Men vi hoppar inte. Så fram med rumpan och höften. Snyggt. Sista här nu. Sen har vi gjort ben för varv 1. Härligt. Härligt, gott. Bra. Nedstämningen halv albatross, och det innebär att vi ska stå här, fäller i höften, jobba 2 stycken på varje sida. Är ni med? Komma upp, upp. Så våga böja dig fram, blicken neråt, pressa ihop skulderbladet där bak. Se om vi kommer åt ryggen. Härligt. Så fäll i höften. Överkroppen är stilla. Det är bara armarna som jobbar. Sista sekunderna här. Har vi snart gjort första varvet? Snyggt. Nästa övning är en knärotation. Vi sätter händerna bakom huvudet. Så ska vi jobba 1, 2, 3, 4. Rotera magen, aktivera magen. Så 4 på varje sida. Byt sida.
Så det är verkligen inte så här att vi jobbar här bara. Ni ser armbågen och armen. Utan det är hela kroppen som roterar. Armbågarna ska egentligen vara åt sidorna hela tiden. Det är rotationen som gör att armbåge och knä möts. Får vi med magen här? Får vi med lite puls? Eller hur? Får med höftböjan också. Här. Härligt. Bra, det var varv ett. Ett kvar. Och då har vi knäböj ut i sidorna och upp på tå. Så nu kör vi allting från början igen. Är ni med? Ner, sida, sida, upp. Har du koll på läget så får du gärna öka lite på tempot. Du får själv bestämma och känna efter hur det känns. Men det är ingen övning som är så här skaderisk och så eftersom vi skippar hoppen. Så det går bra att öka på lite grann. Böj till ordentligt i benet. Jag är jättesvettig redan. Snyggt. Härligt. Kommer ni ihåg övning två? Knäböj, upp, rotera. Den mest pulshöjande övningen faktiskt på det här passet. Andas. Kör vi. Ditt tempo, glöm inte det. Du styr ditt tempo. Glansiga byxor och såna här bälten, de går inte ihop. Det bara kasar. Sätta dubbelhäftande tejp nästa gång. Sista skulderna. Kom igen. Härligt. Okej. Då kör vi albatross. En sida i taget. Två stycken. Fäll i höften. Jobba upp. Blicken är ner. Härligt. Snart halva kvar. Sen har vi sista övningen. Kom igen. Grymt. Okej, oj, då fuskar jag en sekund. Det var inte meningen. Okej, då har vi våra knärotationer kvar. Fyra stycken på varje sida. Är du med nu? 50 sista sekunderna träning. I alla fall i det här passet. Tänk på armbågarna. Det är inte här. För då jobbar ingen mage där. Rotera. Snyggt. Sekunderna. Tre, två, ett. Snyggt.
Snyggt jobbat hörni! Grymt! Nu hann du träna medan pastan kokade. Glöm inte att ge tummen upp om du gillar såna här korta, intensiva och effektiva pass. Och prenumererar du inte? You know what to do. Kostar ingenting. Och det är perfekt för då kan du spara egna spellistor med dina favoritpass också. Så det är toppenbra. Ha det fint nu. Tack för idag. Hej då!